Ja, alltså, historik är viktigt. Alltså, man ska lära ur historien fast man ska leva av framtiden. Och med tanke på den historien vi har och alla de kriser vi genomgått och alla de törnar man har fått genom åren, så självklart så har både jag och bolaget tagit lärdom av dem och försöker liksom åka slalom mellan pinnarna även nu. Så att jag tycker att historik är viktigt för att kunna planera framtiden.